Kustbevakningen är på många sätt beroende av en modern och effektiv teknik för att kunna genomföra sina uppgifter. Den tekniska utvecklingen av fartygs- och flygplansflottan pågår kontinuerligt, liksom utvecklingen av tekniska lösningar för olika system som utgör stöd för verksamheten. Kustbevakningen har under 2008 tagit i bruk 3 helt nya flygplan av den kanadensiska typen 8Q300. Hemmabasen för kustbevakningens 501, 502 och 503 är Skavsta flygplats i Nyköping. Men övervakning och spaning bedrivs längs hela svenska kusten och över Vänern och Mälaren. Vi är på väg ner mot Bornholmsgattet. Vi har precis flygit över ett fartyg för att kontrollera vad det är för identitet på det. Vi har kollat. Vi har kollat så att vi får en bra bild i våra kameror samt att vi har allting med på våra plottar, att vi kan se vad det är för identitet på fartyget och så vidare. Vi kommer att vända upp och fortsätta vidare för att kontrollera fartyg och samtidigt som vi miljöspanar, alltså att titta efter oljeutsläpp från fartyg eller olja som ligger kvar från andra fartyg. I framtiden kommer kustbevakningsflyget även att kunna delta vid räddningsuppdrag. Men den primära uppgiften är att övervaka oljeutsläppen men även kontrollera fiske och tullgränserna. Riksdag och regering har just satt upp höga mål här när det gäller miljön i Östersjön och inför 2010 så är det meningen att de olagliga utsläppen ska vara försumbara. Det här nya flygplansystemen nu som vi sätter igång med under hösten, de kommer vara ett väldigt viktigt verktyg för att nå det målet. Med bättre sensorer och bättre prestanda på flygplanen så kommer vi vara betydligt mycket mer uthålliga än vad vi har varit tidigare. Det är ny fräsch materiel med mycket fina prestanda som vi nu får sätta igång och jobba med. De olagliga oljeutsläppen i Östersjön har, sett till volym, minskat de 10 sista åren. Mycket tack vare kustbevakningens flyg- och satellitövervakning. Det är viktigt att bevakningen fungerar i preventivt syfte, speciellt i en tid där den tunga trafiken till havs beräknas öka. De nya planen, ny teknik och nya strategier ska hjälpa kustbevakningen att helt få stopp på de illegala utsläppen av exempelvis olja. Och därmed kan den statliga visionen med försumbara utsläpp nås år 2010.